en med mig. Nej! Vänta till det, Conny! Koncentrera dig på första kronan sen. Det är inte vem som är först här. Det är den som är vatten. 2. 3. Det är inte den som är först här. Det är den som har mest vatten. 5. Kom nu lugnt. Koncentrera dig. 1. 2. Under den! 4. Köra hoj på det här sättet. 5. Jag provar det istället för att stå och gnala. Nu kör du 5 gånger problemet. Pannar mot. Ta det nu lugnt. 2. 3. 4. Eller 4. Ett varv till. 5. Ett varv till. Kom igen, upp med dig! Ja, det är bra. Kom igen. Gott. Ja. Hugget emot. Bra. Och så springer vi. Handen över. Fyller vatten. Vad är till kvar?